Nu ska vi titta till det första blocket för dagen. Och var går gränsen? Det här är ju frågan för dagen. Vad får man göra? Vad får man uttrycka? Och det är ju en diskussion någonstans i gränslandet mellan estetik, politik och mänskliga rättigheter. Men också makt naturligtvis. Det berörde Anna så klokt här i inledningen. Och det har väl aldrig varit hetare kanske än det just nu, känns det ju som. Och det som är bra då är att vi får ju möjligheten att ta den här diskussionen på djupet. Och det är otroligt roligt att så många är här för att göra det idag. Och vi är naturligtvis extra glada att vi har Kerstin Brunberg här. För att i dagens första keynote ge oss lite inledande bränsle till den här diskussionen. Varsågod Kerstin. Tack så mycket. Tack för att ni ger inbjudan, betonar vikten av samarbete. Man kunde ju egentligen sluta där och säga ja, men vi samarbetar väl då. Men frågan inställer sig naturligtvis med vem, vilka, hur och varför. Jag ska försöka ge er några ledtrådar. Häromdagen så var jag på Vasavarvet med 2 6-åringar. Det var ett framgångsrikt besök. Mycket att se och mycket att tala om och mycket att fråga om. Och en fråga till mig var lite överraskande. Kände du Gustav Vasa? Reaktionen, okej, jag ser gammal ut, men inte så väl. Men i alla fall. Men för den här 6-åringen som rör sig mellan skeppet Vasa, sina virtuella världar, radioapan i sin iPad, eller sina böcker, eller mellan ibland FaceTime med sin pappa som jobbar i USA ibland, var ingen konstig fråga. Han lever i den globala samtidigheten, men han söker sammanhangen. Och det gör vi nog alla lite till kvinns. Tiden, rummet, sammanhangen är relativa begrepp. Men idag mer relativa än någonsin. I den tidräkning som jag brukar säga i vår tid. Vi delar in i BG och AG, det vill säga before and after Google. Men framförallt lever vi i en oförutsägbarhet nu. Där en del saker sniglar sig fram i små märkliga steg. Och annat går väldigt fort. Och det långsamma är kanske mer viktigt att uppmärksamma än det snabba. Helt klart är emellertid att ett antal större händelser finns att peka på som jag menar har ändrat vår vardag mer än vad vi kanske egentligen tror och givit upphov till en del saker. Finanskrisen 2008 som både ledde till avregleringar och riksbanker som tog platsen framför politiken genom att trycka pengar. Och politiken stod ganska tomhänt. Ingen kunde peka ut en långsiktig plan för en ny tid. Än mindre säkra att de här pengarna användes till riktiga investeringar. Utan egentligen gick till konsumtion, kortsiktig konsumtion. Och till människor som inte ägnade sig åt forskning, klimat, konst, utbildning. Eller skaffade sig nya kompetenser. Utan mer till att konsumera. Och lobbyisterna var i det här sammanhanget mer snabbfotad än politiken. Finanskrisen, globaliseringen, ny teknologi i alla roller i ett drama som är verkligt och varken finns på HBO eller på bio. De krafter sammantaget har tvivelsutan skapat en ekonomisk ojämlikhet som skapar ännu större förutsättningar för de som ser hur digitaliseringen kan användas och som då använder det för att plocka de lägst hängande frukterna och som leder till en omfördelning till vissa som kan allt från Facebook och tjäna pengar på digitala lösningar som egentligen inte leder till att vi alla hänger med. Bankerna slipper anställa kassapersonal och andra blir av med jobbet. Det finns de som måste flytta från den plats där de lever. Och de som måste komma hit och bo här därför att de flyr från direkta hot. Därför är migrationen mer än lösningen för dessa människor. Och rätt hanterad blir det också en lösning för Sverige. Men politiken har svårt att svara snabbt på de här förändringarna. För den jobbar med demokratin som process eller också med konsulterna. Och det tar lite tid. Det här är mer grova förklaringar till att demokratin i vår tid ifrågasätts och försvagas. Liksom dess institutioner. För populismen och nationalismen tar lätt plats där politiken backar. Populismen som blir makten för dem som kanske maktlöst sett på när den stora industrin flyttade. Och sen när ersättningsjobben i form av ett callcenter också den flyttade till Moldavien. Eller när robotarna tar över gruvbrytningen.
När Sverige gick från ett jordbruksland till en industrination behövdes de många. Men idag kanske den starkaste förändringskraften, digitaliseringen och ny teknologi skapar mycket bra, men också oro och undran inför de stora förändringar som kanske gått fort eller sakta. Och blir den perfekta jordmånen och näringen åt de krafter som är odemokratiska, rasistiska, religiöst förtryckande, våldsbenäkna och allmänt vidriga. Och så bara väntat på att komma tillbaka och lova dig att allt ska bli som förr och behovet om nationalism. De nazistiska krafterna har inte varit borta, fast jag i min enfald som är född på 40-talet trodde att de kan aldrig återkomma. Tvärtom har de bara väntat och nu väckts och tar vid där politiken lämnar ett tomrum. Förintelseförnekare och öppen rasism är två saker som jag inte kunde föreställa mig skulle komma tillbaka. John Sifton, som är chef för Human Rights Watch i Asien, han talar om hur hela mänskliga rättighetstänkande efter andra världskriget försvagats. Demokratin är under attack. Och journalisten Per Wittén skriver i sin utmärkta bok om Europa att förut var det så här att vi var rädda. Rädslan präglade det förflutna, inte vår framtid. Och det har ändrats. Nu har vi anledning att vara rädda när vi ser utvecklingen i våra närområden, Ungern och Polen. Där man till exempel gör det lätt för sig genom att till exempel ändra domstolarnas oberoende bara genom att pensionera de domare som inte dömer som makten gillar. Övergången från den ena till det andra, som jag sagt tidigare, är smygande. Och vi måste se upp när förvandlingen äger rum och när lögnen blir sanning. Varför då tala om det när vi ska tala om yttrandefrihet, konst och kultur? Jo, därför att de antidemokratiska krafter som nu verkar på olika sätt och som dyker upp på våra gator, i organisationer, i politiska församlingar och som mer än andra förstår att verka digitalt. Det finns en sak som dessa krafter och rörelser ser som sitt största motstånd och som viktigast att bekämpa. Det är yttrandefriheten, som är en förutsättning för oberoende medier och konst. Därför att de kan inte kontrollera människors upplevelse av konsten. Och de har fattat att dess påverkanskraft är så stor. Och därför vill de på olika sätt censurera. Och nu talar jag faktiskt inte om föreställningen Krylon på Stadsteatern i Stockholm. Jag talar om verkligheten i Sverige och Europa. Penn, Icon och Frimius är organisationer som i sina rapporter har talat om hur oberoende konst skrämmer dessa antidemokratiska krafter i Sverige och i världen. Och de nära 30 fristadskonstnärer som finns här i Sverige just nu och som kunnat stanna här efter de 2 åren som stipendiet innebär. De är en alltför outnyttjad resurs, menar jag, att förstå och berätta om det som är en oersättlig tillgång, nämligen konst och hur skört konsten lever och vad i princip ett yrkesförbud för ett konstnärligt arbete innebär. De organisationerna har också varnat länge, precis som medier och konstnärer har gjort det. Vad är det som egentligen händer? Och tillsammans med, om man får också nämna, klimatexperterna som Reckles Carlson och Hans Palmstierna som talade för länge sedan om klimatet. Alla de här som har pekat på, titta vad som händer. De har fått lika mycket uppmärksamhet av oss, ungefär som när kabinpersonal talar om säkerheten inför flighten. Och därför är nu angreppen på demokratin en mossbrand i vårt land, men en öppen eld i många andra länder. Och därför har konstens roll aldrig varit så utmanad och så viktig att försvara som nu, vågar jag säga. Ja, det var ju kul att höra, tycker ni. Men det var väldigt många som slöt sig samman när många flyktingar kom till Sverige och arbetade tillsammans och gjorde skillnad. Det var väldigt många som slöt sig samman när bränderna rasade i somras. Precis på samma sätt som vi måste vi uppbåda gemensamma krafter för att ta tillbaka det politiska tomrum som både Per Wittén och Daniel Pohl talar om i sina analyser av den tid som vi lever i nu. När vår tid mer än annat kräver samarbete och ansvar för varandra. Ingen fråga kan idag lösas utan samarbete och samtal. Jag tänker inte räkna upp alla övergrepp här eller i resten av världen som vi får veta varje dag. Men jag uppmanar er att verkligen följa PEN,
Free News, Reporter utan gränser, ett par gånger i veckan. Och man kan precis stödja dem precis lika väl som man stöder Amnesty. De här organisationerna har inga särintressen. De är alla våra företrädare. Men vad ska då göras? Ja, vad ska du och jag göra som individer? För det första ska vi betala för konsten. Med våra gemensamma resurser och med våra egna resurser. För det andra så ska vi respektera upphovsrätten. Lika lite som vi också med sänkta skatter får råd att skaffa en egen ambulans eller hur vi med sänkta skatter har råd att bygga vårt eget konstmuseum eller operahus, så ska vi tillsammans finansiera förutsättningarna för konsten. Det offentliga har ett ansvar för att alla ska få tillgång till konst i hela landet. Och därför så måste det också skapa stödsystem som är rimliga för att konstnärer ska kunna vara konstnärer. Harry Schein skriver i sin bok Har vi råd med kultur från 1962. Och jag måste faktiskt citera honom här. Nu ska vi se. Krav på ökat samhällsstöd till kulturen tillbakavisas i regel med hänvisningar till det statsfinansiella läget. Den ekonomiska ting obevandrade konstnären lämnar då kanslihuset med en vag känsla av att en högre inkomst för hans del eller hennes del skulle medföra statsbankrutt, massarbetslöshet och inflation. Han eller hon vet inte om att det statsfinansiella argumentet anförs för att motivera alla avslag på anslagskrav som inte är direkt fåniga. Därför tycker jag att en del av de förslag som nu ligger på nästa regeringsbord från den konstnärspolitiska utredningen är både förnyande, begripliga och handfasta. Och de pekar också på behovet av att minska detaljregleringen. Men också att ta ansvar för att staten måste ta ansvar för att konstnärernas villkor också förbättras rent generellt. Socialförsäkringssystemet är ett exempel. Huvudinriktningen ska vara att ansvariga beslutsorgan också utformar kriterier för vilka konstnärer som ska vara berättigade att få konstnärspolitiskt system. Att det är de här myndigheterna som gör det själva och inte regeringen. Kulturpolitiken är nog det svåraste på politikområdet. Det är nämligen väldigt lätt att mäta att hastighetstågen går fortare. Det är betydligt svårare att mäta vad gör egentligen konsten och kulturen för nytta. Jag kan bara säga att egentligen är kulturpolitiken egentligen enkel. Pengar ska in och massor av pengar ska delas in. Och den ska delas ut så att konstens oberoende bibehålls. Men det är så sårbart när det kommer i händerna på de som vill något annat. Och lätt att nya genrer och former av konst inte heller kan omfattas av ett, när det är ett alltför detaljerat stödsystem. Och därför säger, om jag får citera Schein för andra gången, jag ska göra en gång till sen. Hellre för många dåliga konstnärer än för få bra. Men utan att förringa en viktig diskussion idag om politisk styrning av kultur och konst, ter det sig ändå idag, dagsläget, kanske som en västanfläkt jämfört med när man i Harry Scheins bok också läser att han beskriver hur dåvarande handelsdepartementet motsatte sig ett förslag att scenkonstnärernas löner skulle räknas upp som alla andra lågavlönades. Vore det ändå inte bättre, säger departementet, om de spelade pjäser som var mer publikdragande, för då skulle de ju få mera intäkter. Det kunde ju lika gärna vara att ett departement hade sagt att Sveriges Radio behöver inte så många kanaler, framförallt behöver de inte P3. Eller skulle det inte vara bra att lägga ner symfoniorkestern i Gävle eller Byteatern i Kalmar? Några av dem av Sverigedemokraterna utpekade nedläggningshotade kandidater som Anders Rudell beskriver i sin utmärkta artikel i Svenska Dagbladet. Men för att fortsätta, nu är det bara tredje och sista gången jag citerar Harry Schein, så är det en fröjd att läsa hans kompromisslösa krav på det som eftersträvas i Kulturrådets arbetsgrupper eller i konstnärsnämndens bedömningar. Det vill säga bedömningar och utdelning av stöd ska ske på professionell kvalitetskriterier.
Han talar om det kulturpolitiska arbetet måste bedrivas efter strängt konstnärliga kvalitetsprinciper. Därför ska medlemmar i stödfördelande institutioner utses ur de konstnärliga disciplinernas egen främsta expertis och en stadgeenlig tvångscirkulation genomföras för att hindra akademism. Men också för att vissa år efter år får bestämma den offentliga kvalitetsvärderingen. Den kan ju ändras. Odemokratiskt kallar Schein detta för en som betalar skatt. Visst, okej. Okay. Men var och en har rätt till sin egen smak. Men bedömningar av stöd kräver lika mycket specialanlag och specialkunskaper som till exempel naturvetenskapen. Därför är kvalitetskravet inte odemokratiskt. Han förutser betydande politiska svårigheter att få igenom det här. Men skälen för är så stora. Han beskriver också hur den professionella konsten som är sin förmåga att genom nutidens konst gå före samtiden och som detta sen sprider sig som ringar på vattnet och utvecklar konsten som ingen kunde föreställa sig. Andra saker som behöver göras, sänk den digitala momsen. Prata inte om det utan gör det. Man kan också önska sig ett mer uppriktigt erkännande av upphovsrättens värde hos olika aktörer som Spotify och Google, Facebook och Amazon. Och att konstnärernas ersättning inte ska ses som en grindslant av välvilja. Stöd och utveckla systemet med fristadskonstnärer som inte är individer utan de är faktiskt principer för att visa vad yttrandefriheten egentligen är värd och hur skör den är. Migrationsverket måste bli allt bättre på att ge visera konstnärer som kommer från olika länder där det krävs visum för att komma hit och inte vara rädda för att de ska stanna. Skolan måste tidigt visa vad konst och kreativitet egentligen är, att det är lika viktigt som matte och fysik. Det intressanta blir då att man talar så mycket om att samarbetet växer i betydelse. Samarbetet som betyder att i ett visst läge också släppa kontrollen, att delegera ansvar, att undvika detaljstyrning, att acceptera en process med förändrade förutsättningar där grunden är något så banalt och grundläggande som tillit. Glappet däremellan, kontroll versus tillit, hur ska vi då handskas med det? Det är en fråga för den här dagen. Men kom ihåg en sak. Konsten har ingen uppgift mer än att vara konst. För konsten är, som Benny Fredriksson har sagt, det oförklarligas försvarare i en tid som vill förklara allt och glömma bort det som inte låter sig förklaras. Tack så mycket. Tack Kerstin för fantastiskt mycket bränsle in i diskussionen som vi ska ha nu. Så nu tänkte jag bjuda upp faktiskt den dagens första panel. Och då har vi Lars-Anders Johansson från Timbro. Varsågod upp. Och jag tänkte vi applåderar alla tillsammans när jag har bjudit upp alla. Ulrika Kjellén som är verksamhetsledare på KLYS och också ledamot av Svenska UNESCO-rådet. Välkommen. Och Carolina Frände, regissör. Vi välkomnar med en applåd tycker jag. Nu har ju Kerstin förtjänstfullt pratat sig varm för friheten. Och samtidigt så har vi då ordet gräns här i en del i våra teman. Så jag tänkte börja egentligen med att ställa frågan om hur ni ser på, hur panelen ser på det här perspektivet. Finns det en bortre gräns? Eller finns det ingen gräns alls? Varsågoda, vem vill hoppa in där? Ska jag börja utifrån konstnärsperspektivet? Ja, gärna. Alltså yttrandefriheten för de konstnärliga yrkesutövarna ska ju vara så vidsträckt som det bara går. Men det är klart att det finns gränser. Vi har lagstiftning och vi har ett samhälle. Konsten befinner sig i en samhällskontext som naturligtvis påverkar. Så att det är omöjligt att säga var gränsen går. Den varierar från tid till annan och beroende på situationen naturligtvis. Så jag kan inte svara på den frågan, men det är oroväckande den utveckling vi ser. Och från KLYS och mitt arbete så kan jag säga det att varje gång yttrandefriheten
begränsas reagerar vi och försöker motsätta oss den utvecklingen i remissyttranden och annat. Och den utveckling som du säger oroväckande, då tänker du på politisk styrning eller tänker du på den utveckling som Kerstin refererar till kring de uttryck som finns i det offentliga rummet idag? Jag tänker på viss på den politiska styrningen, ja. Men jag tänker också naturligtvis det som Kerstin var inne på, kulturskapares villkor. Mm. Att du helt enkelt, att villkoren ser ut som så idag att du som konstnär inte alltid har möjlighet att våga uttrycka dig, våga experimentera och provocera på det sättet som samhället behöver. Så att det är ju naturligtvis en begränsning som vi är väldigt bekymrade över. Och ja. Tack. Ja, alltså de här sakerna, yttrandefrihet och politisk styrning, de flyter ju ofta ihop. Och precis som Ulrika säger så är självcensuren ett nästan lika stort hot som då en slags politisk begränsning av yttrandefriheten. Mm. Vi har ju under ett antal år sett då rop på att man ska inskränka möjligheterna att yttra sig i det offentliga rummet. Vi har kunnat läsa då i Dagens Nyheter på kultursidan där det har uppmanats till då privata företag att börja begränsa de åsikter som uttrycks på Facebook och så vidare. Den sittande regeringen hade ett sammanträde med YouTube om hur man då skulle begränsa tillgången till misshagliga åsikter på YouTube. Nu är det ju samma koncern där, men det här får ju en rad märkliga konsekvenser. Anmälningsbenägenheten på Facebook, där människor då kan gå samman mot politiska motståndare, göra massanmälningar och Facebook då tar bort inläggen eller till och med stänger av personer för att de har fått tillräckligt många anmälningar emot sig. Det blir ett slags mobbmentalitet där man tystar sådana som man inte håller med. Och vi har sett på YouTube hur kontraproduktivt det här blir också. Ni kanske läste om att Sverigedemokraterna hade gjort en film om Socialdemokraterna som sen plockades bort från YouTube. Och det här fick ju flera olika konsekvenser. Dels så kunde ju Sverigedemokraterna ta på sig sin martyrkofta som de gillar att ta på sig. Och i det här enskilda fallet var det ju dessutom välförtjänt. Dels så handlade debatten inte om huruvida den bild som de förmedlade i sin film, om det var sant eller inte. Utan debatten handlade om huruvida de hade blivit tystade eller inte. Så även den som är motståndare mot Sverigedemokraterna sköt sig ju i foten när deras film togs bort. Och det här är bara ett exempel. Det finns hur många som helst där man i ett då förment gott syfte tystar avvikande åsikter och så får det rakt motsatt konsekvens. Facebook-algoritmens förändring i februari i år när man då skulle göra Facebook trevligare var ju Zuckerbergs syfte, där vi inte skulle få en massa ovidkommande saker i våra flöden, har lett då till konsekvensen att de här hatsajterna har ökat sin trafik på andra sajters bekostnad. Det vill säga rakt motsatt resultat till vad man eftersträvar. Jag tror att de här plattformarna går igenom det som kanske demokratierna gick igenom för länge sedan när det gäller var kan man sätta de här gränserna. De håller på att experimentera med detta nu och lär sig SD go along, för de vill inte lyssna på någon annan. Så det är ju verkligen ett av problemen, kan man säga. Vill du hoppa in lite grann i den här diskussionen? Jag tänker så här, att vi ofta har en självbild, vi som sysslar med den direkt konstnärliga verksamheten, att våra institutioner där konsten görs är oanfrätta på ett sätt av yttrandefrihets- och gränsproblematiken. Det kan vi inte alls längre ta för givet på något sätt. Jag tror att vi måste fundera över hur vi kan professionalisera den del av institutionerna eller de delar av den konstutövande sidan som så att säga tar emot de politiska uppdragen. Vi pratar väldigt mycket om politisk styrning, men vi glömmer väldigt ofta det där mellanledet. Det finns en politisk styrning och sedan lämnar man över till någon som antingen fördelar pengarna eller gör konsten. Jag tycker också att vi har en tendens att fastna i motsättningen mellan kulturbyråkrati eller konstbyråkrati, som den utövande världen ofta kallar myndighetsutövning och andra typer av intresseorganisationer på kulturbyråkratiskt område. Vi fastnar i en motsättning mellan det konstnärliga utövandet och den kulturbyråkratin när vi istället behöver gå samman. För det var som Kerstin pratade om, att det finns ett tomrum som politiken lämnar därhän nu. Det tomrummet identifierar jag även i
konsten. För jag är primärt utövande konstnär. Även om jag har varit chef nu i 15 år ungefär, så kan jag se att rörelsen som finns i politiken, den finns lika mycket i konsten. Det vill säga när det blir för brännbart eller för hett att ge sig in i en ideologisk debatt, så avstår vi hellre och pratar om konsten och argumenterar för konstens varande, som man helt enkelt använder det argument som Kerstin tog upp. Konsten ska inte vara någonting annat än konst, som om det vore ett argument för att så att säga avstå från att lägga sig i yttrandefrihets eller konstnärliga frihetsåsikter. Jag tror att det är oerhört viktigt att sätta upp gränser, precis som du inledde med att säga. Men och gränser är avgörande för att konstnärlig frihet ska kunna råda. De gränserna bör på något sätt formulera de principer, överenskommelser, andra såna här saker som många inom konstnärligt utövande ofta tycker det känns lite begränsande och tråkiga kanske. Policies, andra sådana saker. För kan vi inte liksom försvara mänskliga rättigheter inom institutionerna, och det kan vi inte riktigt idag, då kan vi inte heller räkna med att vi ska kunna hålla konsten fri. Ja, det där är verkligen ett brännbart ämne. Jag ledde ju en medieutredning för inte så länge sedan, och där hade vi ju med det här demokratikravet och det som du är lite grann inne på nu, och det är ju en väldigt brännbar fråga. Det är de som står på den yttrandefrihetsfundamentalistiska sidan tycker ju att detta är ett ingrepp naturligtvis, och att den gränsen är för snäv. Vad säger du, Kerstin? Nej, men två saker. Det ena är, tycker jag ändå, att man har blivit varse hur skört systemet, hur lätt det är att ändra för de som vill ändra. Men också det som du är inne på, de här sociala medier som man kan älska å ena sidan men hata lika mycket. Därför att där finns inga demokratiska strukturer som gör att vi får veta vad är det vi inte får veta och vilka stoppas. Och när Facebook är redaktör för det som skrivs på Facebook, då blir jag mörkrädd. Därför att där kan vad som helst komma in och börja styra det. Jag menar, det vi ser idag är ju sånt som jag i min naivitet nästan inte trodde skulle kunna förekomma när man för några år sedan kastades över det där. Det andra när Carolina tar upp det här. Alltså, vem har sagt att inte i produktion av konst att vanlig anständighet, mänskliga rättigheter, jämställdhet, respekt ska råda? Sen måste jag säga när konsten, vad konsten gör, det skiter jag i. Men i produktionen av konsten, i samarbetet. Och sen är det klart att alla stödsystem har en tendens att så småningom bli styrande. Apropå det här med självcensur. Därför behöver man diskutera dem. Om jag skulle ikläda mig då de här som vi kanske inte riktigt har här representerade i panelen, men de här fundamentalisterna, de skulle ju då säga så här att ja, men det är ju när vi instrumentaliserar konstuttrycken på det sättet och säger i de här sakerna som är okej i den här tiden som det kan bli en fara, eftersom varje tid har sina tabun och sina jag menar, till exempel nu har ju vi då brutit ett tabu med MeToo som var bara för kanske 5-10 år sedan någonting man inte kunde prata om och inte kunde uttrycka på något sätt. Vad säger ni om det här? Det har ju aldrig funnits någon lagstiftning som säger att man inte kan prata om MeToo, till exempel. Nej. Det har varit liksom en norm, helt enkelt. Och det är det jag tycker är så oerhört intressant, precis det du sa nu, Kerstin, också, som handlar om det här med vi måste väl kunna skapa rimliga produktionsvillkor, rimliga arbetsförhållanden. Det har ingenting att göra med vad som sen sägs i konsten. Absolut ingenting överhuvudtaget. Vi lever fortfarande i en mytologi av liksom att lite sämre arbetsförhållanden där det är lite rufft klimat och så vidare ger bättre konst. Jag har jobbat i 20 år nu som regissör. Jag kan säga att jag är ett levande bevis på att det inte är sant faktiskt. För hade det varit så, då hade jag inte varit kvar i yrket. Om det hade varit ett tvång, så att säga, att man ska ha dåliga arbetsförhållanden. Så att jag tänker lite grann att vi behöver inom det konstnärliga faktiskt uppvärdera det som är strukturen och inte innehållet. Ja. Alltså strukturen för samarbete och så vidare. Vi glider lätt där mellan de olika delarna. Viktig distinktion. Varsågod, vill du hoppa in?
Ja, om man är en yttrandefrihetsfundamentalist för att man är medveten om att offentligt styrda organisationer reproducerar den ideologi som då präglar den offentliga verksamheten, då iklädde jag mig jättegärna rollen som yttrandefrihetsfundamentalist. Jag tycker faktiskt att det är ett ganska fint begrepp, om man säger så. Nej, jag delar ju inte Kerstin Brunbergs uppfattning, föga förvånande kanske, i det inledande föredraget här om att det skulle innebära en ökning av då konstnärlig frihet, att man förskjuter makten från då civilsamhälle och den privata sektorn till offentliga institutioner. Jag tror snarare att det finns en fara där just på grund av att offentliga institutioner alltid, för det ligger i deras natur, alltid kommer att reproducera den politiska maktens värderingar som är rådande för tillfället. Jag tror att det enda sättet att motverka detta är, min käpphäst, institutionell konkurrens. Oavsett om vi pratar om privatfinansierade institutioner eller offentligt finansierade institutioner. Ju mer maktkoncentration på kulturområdet, desto mindre konstnärlig frihet. Ska vi ha då ett kulturråd två? Liksom? Ska vi, ja, om vi ska ha ett kulturråd så vore det bra om det fanns ett till kulturråd. Så, den konstnärliga friheten uppstår i mellanrummet mellan institutionerna. Du kan aldrig då beställa konstnärlig frihet från politiskt håll. Det du kan göra är att inte inskränka konstnärlig frihet. Vill ni ha en replik? Ni får replik. Någon får replik. Ja, men vi håller ju med om det här. Att vi tycker att det är bra att det finns fler myndigheter som jobbar med det kulturpolitiska området, det konstnärspolitiska området, för att vi kompletterar varandra. Vi har olika kunskaper och vi stödjer olika delar av området. Kerstin, du vill det? Jag vill bara säga att staten har ett stort ansvar. Regioner, kommuner, men det privata. Du, privata donatorer, har väl ett enormt ansvar och förmodligen ett väldigt stort intresse att det ska finnas bägge delarna. Jag vill bara göra det väldigt tydligt. Men jag tycker att det finns så mycket av konst som faktiskt måste stödas av våra gemensamma resurser, att man måste poängtera det. Däremot så tycker jag att det är svårare att gå in till min granne och säga att fan, kan du inte lägga alla dina pengar på konst? Jag har en viss respekt för de som har stöder konst med sina privata resurser. Ja, du sa ju att skattesänkningar aldrig ledde till ökad kulturfinansiering. Det är ju inte sant, eftersom den här maktförskjutningen ägde rum både genom att staten utvidgade sina åtaganden och att man undergrävde möjligheterna till privat finansiering. Så det var ju en tvåvägsprocess där. Sen så här är det ju så också, merparten av kulturlivet finansieras av oss alla med privata medel. Så vi är ju alla kulturmecenater i större eller mindre utsträckning. Men det som är problemet med en del av den offentliga finansieringen, det är ju just den här målkonflikten som alltid kommer att finnas och som inte kan överbryggas heller med principen om armslängds avstånd. Nämligen att våra folkvalda representanter måste kunna utkräva någon form av resultat, påvisbart resultat från de verksamheter som man finansierar. Och där finns det ju en motsättning mellan konstens frihet och den här ganska trista realiteten som finns i all politiskt styrd verksamhet. Det är precis det som är problemet med att ge resurser, alltså att staten ska stödja, offentliga ska stödja medier och konst. Det är precis det som är problemet. Nu är det ju streck i den debatten. Det är precis det vi ska diskutera. Hur gör man det så lite skört som möjligt? Ulrika vill hoppa in. Nej, jag vill bara kommentera den här diskussionen. För vi, från Klyshåll så är vi ju för en mångfald av finansieringskällor. Och de privata initiativen kan ju fungera kompletterande. Och det kan främja den konstnärliga friheten. Men det är otroligt viktigt att det finns offentliga institutioner som är starka och som vi också kan satsa mera på. Jag vill bara lägga till det som är viktigt när det gäller dem. Det är ju det andra ledet i armlängds avståndsprincipen. Nämligen att den konstnärliga bedömningen ska göras av fristående experter, gärna yrkesverksamma kulturskapare i referensgrupper som på Kulturrådet och Konstnärsnämnden. Och den delen av den principen är ju till för att garantera konstens frihet och att inte tjänstemän ska blanda sig i innehållet. Så att det var jag skulle vilja säga, den saken.
Det här tangerar lite grann det här med liksom värde. Du var inne lite grann på det i din inledning, Kerstin, med vad ska jag säga, när mottagaren blir konsument eller liksom, och vad värdet och hur vi ser på värdet av konst. Det är ju också det här ni pratar om, hur mäter man. Finns det någonting, du hade dina käpphästar kring det kortsiktiga och långsiktiga, om vi skulle våga oss på här i den här panelen och reflektera lite kring var är vi på den skalan idag och vart är vi på väg? Jag tänker särskilt ni var inne i det här med yttrandefriheten, och där Facebook till exempel ser ju inte sig själv som en plattform för yttrandefrihet. De definierar sig själva som underhållning. Så att det är också det här, hur ser vi på olika arenor och vad gör det med värdet? Kanske är lite för filosofisk. Jag vet inte, jag tycker det finns du hade en väldigt bra poäng här i början med jag håller på att läsa en medieforskare som heter Mike Anneny för tillfället, och han vänder på yttrandefriheten och säger vi har pratat för länge om det här med att vi ska få prata, att yttrandefrihet går ut på att jag ska få uttrycka mig. Vi har inte pratat tillräckligt om min rätt att höra olika perspektiv och så vidare. Och det är ju överförd mening här, tycker jag, kanske kan sparka igång lite diskussion om värdet. Men det blir ju inte, det kanske inte blir så konkret, men jag tänker mig att idén om samtalet som en grund i den konstnärliga kommunikationen, oavsett vilken genre det är man talar om, och även i medial kommunikation, det vill säga samtalet, det vill säga flervägskommunikation, inte så att säga monologkommunikation, är väl en väldigt liksom, tycker jag, hotad form. Och det handlar ju också om det här med oavsett finansieringskälla, så kan man ju säga det att hur ska vi uppfylla den idé som jag tror att många av oss ändå delar, att så många som möjligt ska kunna ta del av så mycket kultur och konst som möjligt. Jag tror att det är också en förutsättning, det vill säga deltagarna, besökarna, publiken, ja, vad man nu pysslar med för typ av konst, betraktarna. Det är ju liksom en fråga om att i den här maktdiskussionen även inkludera dem liksom, i konstögonblicket. Nu blir det liksom mindre konkret, men jag tror att det är viktiga frågor liksom, att fundera över hur inkluderar man också, för det är ingen konst utan de som tar del av den. Det finns liksom ingen konst utan det. Kerstin? Nej, men jag tycker ändå att vi präglas väldigt mycket och har präglats under de senaste åren av ett minskat samtal med de som inte tycker som vi. Och det är ju därför konsten är så otroligt intressant, och det är därför man så fort man har sett en film. Jag gick en gång på bio och såg en film som jag inte riktigt... jag gick ensam, och efteråt så märkte jag hur jag smög mig efter folk bara för att höra vad sa de? Och vad tyckte de? Och det tycker jag är liksom en av de stora grejerna med konst. Ja, naturligtvis en inre upplevelse. Men vad det skapar av samtal och diskussion med andra, och man ska inte hålla med varandra alltid. Nej, precis. En liten temperaturmätare här bara så vi får igång er också, inte ni bara sitter och somnar här. Hur många här känner att de har backat från att delta i vissa arenor de senaste åren för att det finns olika element i de arenorna som gör att man inte vill vara där? Upp med en hand. Och här har vi lite självcensur då. Lars-Anders, du vill hoppa in? Jag tror att vi i det här sammanhanget också måste prata om offentligheten och de institutioner som upprätthåller, konstituerar den offentligheten. Det vill säga det gemensamma samtal eller den arena där olika perspektiv har kunnat mötas. Men där vi under senare år har fått en otroligt infekterad diskussion om den här offentlighetens gränser. Det har kallats för åsiktskorridor, filterbubblor och så vidare. Och jag tror att det som vi har sett nu när det har dykt upp då, så kallade filterbubblor där olika åsiktskluster bara sitter och diskuterar internt, det är att den här offentligheten har krympt, eller vad man accepterar för åsiktsspann i offentligheten har krympt, och den som då inte passar in i den här mittfåran, den riskerar då att bli helt utfryst från det offentliga samtalet, och då får vi istället en stuprörsoffentlighet eller flera olika offentligheter, plus också att det göder den här typen av stämningar när människor som inte känner sig välkomna på de offentliga arenorna, de upplever att det finns ett etablissemang som håller dem ute och så vidare. Och här tror jag att alla aktörer, alltså offentliga kulturinstitutioner, offentliga medier, privata mediehus och då opinionsbildare i sociala medier har ett stort ansvar. För det är klart, det finns en gräns
Det har det alltid funnits för vad som är accepterat och inte i det offentliga samtalet. Men blir de här gränserna för snäva så kommer det att uppstå andra offentligheter som kanske, ja, där olika perspektiv inte möts. Nu finns det ju forskning, måste jag som medieperson bara säga det. Det finns forskning som säger att det där inte riktigt stämmer. Eftersom det finns ordentliga rapporter kring hur vi faktiskt har bredare nätverk och får bredare inflöde i sociala medier än vi får i de bubblor som vi faktiskt lever i våra världar. Det här är ju en bubbla, vi sitter ju i en bubbla. Eller hur? Kulturbubblan. Så att det är ändå viktigt att säga, tycker jag, att det finns, man kan, du vill hoppa in här också och säga någonting? Jag bara tänker på, liksom, jag kan tycka att du har rätt i det till viss del, för att för några år sedan så gjorde jag en föreställning som handlade om Ayn Rand, Du ska veta mitt värde. Och det intressanta med den var liksom dels alla de nya möten jag fick, människor som jag aldrig hade träffat från en annan offentlighet, kan man väl säga då, om man tänker sig att offentligheten är uppdelad, men också de ganska starka reaktioner jag fick från min egen bransch, som inte riktigt tyckte att det här var på sin plats att lyfta en självutnämnd liksom filosof, kan man väl kalla det, men också författare, och hennes tankegångar som en del av ett offentligt samtal. Så att visst behöver det utvecklas, detta med att liksom bredda vad är det som också ska samtalas om, för det handlar inte om politiska ställningstaganden per se, utan det handlar ju faktiskt om en bredare berättelse och just ett samtal. Men också det som jag tycker man måste göra, lyfta sig ut ur sin egen fasta föreställningsvärld om någonting och faktiskt på allvar ta del av ett annat perspektiv som jag inte trodde att jag skulle tycka var intressant. Det tycker jag är något som åvilar oss allihopa, ja, att flytta våra egna föreställningsgränser. Det känns som en ganska bra avrundningskommentar. Alltså det här med loggan för det här sammanhanget har ju varit en våg. Och det är klart att när vi får mer frihet så får vi också mer ansvar, och det gäller ju i allra högsta grad oss som individer. Och att skaffa oss en så bred bild av allt innan vi bestämmer oss. Och det handlar ju om en så bred inflöde, att höra många röster, men också att ta in olika delar av kulturlandskapet. Det är någonting vi måste bära med oss, tror jag, och alla måste. Ett avslutande ord från er övriga som inte har sagt någonting. Vad säger du, Ulrika? Nej, alltså, jag vill bara återigen komma tillbaka till hur viktig en offensiv konstnärspolitik är för den konstnärliga friheten. Och inte bara då de konstnärspolitiska stöden, utan just det som faktiskt Kerstin nämnde också, den sociala tryggheten för frilansande kulturskapare och upphovsrätten. Där får vi ordning på de systemen, så kommer den konstnärliga friheten att bli större för yrkesverksamma kulturskapare i Sverige idag. Ja, jag vill väl då vara den här dystra personen och varna för hur farlig en offensiv konstnärspolitik kan vara för den konstnärliga friheten om den hamnar i fel händer. Ja, det är väl just det där med fel händer. Jag tänker att det är oerhört viktigt att alla, såväl från kulturbyråkratihåll som arbetsgivarperspektiv och även den fackliga som representerar medlemmarna, alla stretar åt samma håll med att professionalisera det område som är kulturen och konsten. För jag tror att det kommer att hjälpa oss på vägen en bit. Mm. Kerstin, ett avslutande ord. Jag såg bara här och tog in. Men gör det vi ska göra, lyssna. Ja, precis. Nej, men jag vill bara stryka under, hålla med dig, Anders, om det här. Liksom, hur man anpassar sig efter system, regler, kriterier. Och det är absolut livsfarligt. Det är ju därför det är så svårt med stödsystem till konst och till medier. Även om du har lösningen. Nej, det tror jag inte. En stor applåd, tycker jag, till panelen.